Hej och välkomna. Vi ska gå igenom veckans V86-omgång. Vi kommer inleda lopp över 2600 meter bilstart. Jag tycker det känns relativt öppet på förhand. Och, tidig favorit 6 Falcon Hallryd. Den har gått bra. Ingen häst som jag litar fullt ut på. En jag gillar har varit rätt så bra. Björn Goop har rätt så bra form på stallet. Red Adair Superb. Den räknar vi tidigt. Tycker också att 7 Bear With Me var riktigt bra näst senast på Sovalla. En häst som räknas, liksom andra hästen från Stad Melander, 12 High Stage. Och sen har vi gäst från Norrland, nummer 11 Made at Home. Nedstycken ut till 10:e spår kan vara värt att notera. Ja, ni hör själva, det finns en hel del hästar att tänkas på att plocka med. Jag tycker loppet i början här känns öppet. Vi går vidare till den andra avdelningen. Då är vi framme vid guldklockan. Guldklockan avgörs denna onsdag. Det här är den andra avdelningen. Klar favorit där nog nummer 4 Romeo Lavec blir. Dock inte att lita på. Jag tycker man ska gardera. Han gör ju bort sig allt som oftast. Eller har ju 2 galopper här på slutet. Finns en hel del intressanta att plocka med, men den allra intressantaste tror jag är nummer 6 Tyson November. Det som låter lite bra här det är att hästen ska gå med jänkarbike för första gången. Det ska bli barfota fram igen och jag tror att han har gått fram rätt så rejält med de här 2 loppen. Och jag är inte främmande för och hoppas att Oskar Kjellinblom hittar till ledningen. Då tror jag de andra får väldigt svårt att hitta honom, för att han gör det väldigt bra där och sett klart bra ut i de här 2 starterna för Stefan Persson. Jag nöjer mig så där. Vi går vidare till den tredje avdelningen. Jag satsar mera på Halmstad. Jag blev väldigt imponerad av nummer 6 Glamour Hallryd. Titta bland annat näst senast när hästen vann lätt från utvändigt ledaren på Jägersro. En riktigt övertygande insats. Så övertygande så att hästen faktiskt var favorit på V75 i den senaste starten. Klarade då inte av ett fjärde spår. Jag ringde och pratade faktiskt med Peter igår och han lät väldigt nöjd också med sin häst. Han hade då inte vässan, men han har jobbat på för fullt, lite uppfräschad inför det här. Han hoppas och trodde på en bra insats. Bilstart ska man prova innan tävlingarna. Det är en förnuftig häst. Han lät optimistiskt. Jag har gillat vad jag har sett av den här så här långt. Jag tror att det här är en bra spik i omgången. Börjar man gardera så är det många man får tänkas plocka med. Ja, ingen nämnd, ingen glömd. Så säger vi. Vi går vidare också till den fjärde avdelningen. Återigen då guldklockan, tredje avdelningen där. Favoriten från 12:e spår, 12 Chip Lane. Han galopperade senast, han har blandat och gett lite. Han ser inte alltid 100% ut. Det var hård bana senast, det missgynnade honom. Nu är det plusgrader igen, kommer vara så fortsatt imorgon. Det tror jag bara till fördel för honom. Kan vinna trots det här besvärliga 12:e spåret. Men ska man vara på säkra sidan så plockar man också med nummer 2 Super Happy. En häst som trivs extra bra i ledningen. Jag tror man hittar dit. Jag tror att man kommer väldigt långt med just de här 2 hästarna. Och jag tycker det här är ett bra lås i omgången. Hästarna 2 och 12. Då jag tycker de andra är lite tunnare där bakom. 2 Super Happy, 12 Chip Lane. Låset i den fjärde avdelningen. Ja, då fortsätter vi med den femte avdelningen. Ett storlopp och det här känns som det kan vara rätt så öppet. Favorit blir säkert nummer 11, Duville Boko. Kan jag tänka mig, trots att hon var väldigt tveksam senast. Inte riktigt fått grepp om vad det var som fattades henne. Hon såg klart bra ut inför loppet och man trodde på henne en hel del. Men gav upp tidigt i ledningen. Tillbaka så här snabbt. Betyder ju ändå att man har kommit till rätta med problemet antar jag, men ingenting att lita på. Här finns det många intressanta skrällbud. Nummer 3 PS I Love You, klart uppåt senast som 2:a. Tidigt i mitt snack. 1 Blues Goals kanske kan hålla upp ledningen. Höll väl hyggligt senast. Jag tror att nummer 12 VVT Bobs inte är så oäven. Hästen var lite uppåt, lite förbättrad senast. Kanske fortsatt upp med det loppet i kroppen. Men också den med tråkigt läge. Det här är ett lopp där det kan hända någon riktig skäll som det känns på förhand. Det känns som ett av de mer svårlösta i omgången.
kanske mer lättlöst, och här har vi omgångens stora favorit nummer 5 Sensational Dream som har övertygat i sina två starter så här långt för Timo Nurmos. Jorma Kontio har kört, man låter fortsatt väldigt nöjd med hästen och kort distans den här gången. Hon har visat att hon tål att göra en hel del själv. Möjligen kan det väntas svar invändigt av nummer 1 High Spirit om den skulle skötas av Håkan Hocke Eriksson. Men jag håller ändå nummer 5 Sensational Dream som en toppchans i det här loppet. Jag tycker det ser rätt så tunt ut i övrigt bakom, och det här blir omgångens bästa spikförslag. I den sjunde avdelningen, storlopp, lite högre upp i klassen här då. Dream on Silvio har gjort det bra. Hittar inte ledningen räknas den, men absolut ingen given vinnare. Nummer 5 I Saw Her var ju väldigt bra som tvååring. Har haft svårt att hitta tillbaka. Han har nu i alla fall fått några lopp i kroppen. Kanske hon kan vara på gång. Var en hygglig prestation senast. 8 Persus Amarula letade ju väldigt bra från Roger Wahlman inför debuten i deras regi senast. Gjorde en godkänd insats då. Kan det bli barfotakörning här den här gången så kan det vara en ytterligare växel. En annan som har bytt regi, det är nummer 11 Caddy Hart. Jag har inte hört här heller ännu hur den rapporteras träna, men kapacitetsmässigt är det ju en synnerligen intressant häst tycker jag, och till och med så att varna lite extra för den, för att funka den fullt ut så är det nog vinnaren i det här loppet. Men ja, det finns några hästar att sträcka på utav värde i den sjunde avdelningen. Och så avslutar vi ytterligare ett storlopp, många storlopp, sprinterdistans. Och så här är många fina hästar tycker jag. Nummer 2 Miss Golightly blir väl favorit kanske på sin senaste insats, bra då. Ronja Rövardatter, 2 raka i ledningen, kommer inte till ledningen den här gången, hon är för osnabb, mer utlämnad då. Stirling All Star nummer 4 har varit också väldigt bra tycker jag. Sen har jag varnat en antal gånger för 8 Rujada Direx som har gjort det bra utan att få vinna. Den jag framhåller lite extra istället är faktiskt nummer 9 Noah Star. Gå in och titta på henne på Färjestad i den senaste starten. Det var riktigt imponerande då. Från utvändigt ledaren satt Anders Helén och bara åkte ifrån dem till slut. Hästen har innan dess varit ute och provat på Rikstoton ett antal gånger. Där har den lite svagare raden framför. Så att 9 Noah Star plussar vi på. Ja, det finns också 10 Village Surprise bland annat där bakom. Men ja, det är ett garderingslopp i slutet. Så att alla de här storloppen, lärlingsloppen gör väl att det kan ligga lite skrälla på lut sammanfattningsvis. Vi ska också göra uppmärksamma då att från och med torsdag så ligger ett uppsnack ute inför stundande V75-tävlingar som avgörs på uppesittarkvällen den 23. Och sen kommer vi göra ytterligare ett då till annandagens V75-tävlingar. Det blir 2 V75-tävlingar innan vi gör bokslut här på Sovalla i år. Men framförallt då först och främst lycka till på V86.